without a view. Vad är det du gör när du är norr av dem? Du flyttar inte med mig. Vad är det du flyttar? Vad är det du flyttar inte? Jag var nu i det där att jag bara var kom dit när jag såg det och pass. Det sa jag. Jag bara nu är det du. Pass, pass, ni har sett det lugnt. Jag kom nu med dig. Jag går så att du vet att du är så lugn. Chole, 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 chole. Kus, är du så på kul om att du? Bara för att du är så. Så bara kul. Det är så på kul att du bara det är så. Ja, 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 ja. Yep, what the fuck? Yep, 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 yep. Ooh, yep, I lost it. What you doing? Get out, get out. I'm going to sit up here. Oh, yeah, woohoo. Woohoo, good, good, good. Jump out, go. Oh, boss, I lost it. Get out, get out, get out. Get out. Tjena vad jag, hur är det du ska ha det? Tjena för att du igen. Jag sa fan för dig till ditt kifjol. Samma den till för tjena. Jag sa fan ditt kifjol. What the fuck? Shit, motherfucker, motherfucker. Åh, surprise, motherfucker. Kör igen. What the What the fuck? Jag pågår sig brutt och du. Se Michael Jackson. Kör den med mig. Det bara skiljer där. Skjuta på den bara skita. Kör med bara skita. Ni är igen igen. Skå bara skit. Kom till brutt och du. Att den gör sig till. Men du är inte bra, men jag röjde in den här iten. Jag kryter! Finish line! Jag ska kaka finish line! Ta visa, jäpa, ta visa! Just på dina gånger låg din vatar på motet. What the fuck med parachut? Jag får inte kolla med parachut. Jag får det så, va? What the fuck? Yeah, we're about to shoot. Sing it all. But that's sing it all. Then cry, cry. Oh, there's a beam in here. Yeah. I'll pass out of the middle. The What the fuck? Woo! I pulled down smart. Thanks, Mom. That's it. But then, parachute. I didn't go up a parachute. Shit, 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 shit. Guess who's going to go down? Jag vet att jag har rökt en liten lilla bär. Jag har vunnit en liten lilla med Michael Jackson. Jag har tjejt, jag har rökt en liten lilla bär. What the fuck, sheriff? Jag har inte tagit en liten bär. Ja, nu. Jag har inte bara sitta av dem och på. Följdem så att jag har inte tagit en liten lilla bär. Jag har inte tagit en liten lilla bär. Jag vet inte hur det ser ut efter en minut. Vi bara gillar nu i röken där. What the fuck? Det tas med parasyden. Jag ska pröva, jag ska pröva det där med det här. Jag tyckte att jag drog den. Ja, de har följt mig även där.
Oh, tiens, femme. Tiens. What the fuck? Souris. Yeah, man, let's cover this video. Wanna share, like, comment, bana ne? What the fuck? Comment bana? Alors, apa lagi satu bana like, share, comment. Subscribe as mos harroni edhe shihim një video të tjera. Bane like and comment. Edhe po çeki